Ja, välkomna allesammans hit till julkalendern 2011 hos Osse.tv. Idag så är det lucka nummer 22. Det är inte lätt att hålla reda på det, för det går så väldigt fort i jul. Idag, Nisse, vad är det för julklapp som jag ska presentera? Kanske det är Nisse. Och så är det Raffe som... Vi sitter så nära och tajt till varandra ända fram till jul, så ibland så tycker jag att Nisse sitter på axeln. Men Nisse, vad är det idag för julklapp vi ska ge? Ett suddgummi. Suddgummi, vem ska få det? Alla ska få ett suddgummi. Alla människor har gjort massa saker som de ångrar och skulle önska att fylla fobjord. Då ska man sudda bort de delarna i livet så man kan bli mer tillfredsställd med sig själv. Vad bra! Så när du gör ett fel, då tar du fram det lilla suddgummi och så suddar du lite granna. Och så är det tillrättat och så skriver du till något annat som är mycket bättre. Ja, vi vill gälla ett bra liv. Tänk vad politikerna skulle få sudda mycket. Nej, det var bara en parentes. De ska inte få några. De får inga. Till er alla då som ska ha det här suddgummit, alla människorna ute. Sudda, men sudda försiktigt. God jul från oss här i julkalendern.